Hej, jag ska nu visa hur du gör en figurbeskrivning. Det här är bilden som jag har lagt in i min uppsats och jag skulle lägga till en figurbeskrivning. Och en sådan brukar alltid ligga under själva bilden. Så här gör du för att lägga till. Du markerar bilden. Sedan går du upp till referenser i menyn i Word. Och sedan väljer du infoga beskrivning. Och här ser vi att den går automatiskt i rätt numrering, så figur 1 börjar med, det här första bilden jag lägger in. Så nästa bild jag lägger in kommer att få figur 2 automatiskt och så vidare. Glöm inte att sätta punkt efter ettan här. Sedan så skriver jag vilken bildtext jag skulle vilja ha. Där säger vi att jag är nöjd med den. Sedan ska du också lägga till referensen till själva figuren. Och just den här bilden har följande referens. Då skriver jag foto. Titeln på den här är copyright. Fotografen heter följande. Och just den här bilden har också en så kallad CC-licens. Så då lägger jag till den också här. Så, nu är jag nöjd och då väljer jag helt enkelt bara okej. Då ser ni att den kommer automatiskt under själva bilden här. Vi ser också i formatmallen att den har fått den här formateringen, table description. Vi vill ju ha figure description, beskrivning figur, så då väljer vi den så kommer den lite närmare bilden, ser vi. Så enkelt är att lägga till figurbeskrivning. Sedan så lägger du också till referensuppgifterna som vanligt i din referenslista som dina andra källor. Och när du sedan refererar till den här figuren i din text så skriver du bara figurnumreringen, exempelvis figur 1 och så vidare. Nu är det din tur att lägga till en figurbeskrivning. Lycka till!